hela den jäveln som hade... Ja, den är, typ går in mitt i härvan eller någonting. Den är... Han går in bort över styrboxen av jävla anledning. T-kors. Så har det varit lite mer lätt hanterligt. 3 mil kabel. Ja. Nice. Lina, ja. Ah, ja, vi behöver göra en gång, sen är det... Ja. Sen är det klart. Sen är det klart. Cable management jobb. Micke, det ska vara professionellt eller vad säger du? Ja. Bara lägga den där nere vid startmotorn. Ja, men det blir skit. Strypa fast allting i startmotorn bara. Ja. Ja, nu har vi upp den här. Jävlar vad jag knöter ihop. Och nu går jag på rätt ställe. Nu tar den, ja. Då tar jag resten och brottas. Där, jag ska bo där inne med den. Då är jag nu. Nu börjar vi gå på rätt bana. Ebba. Mata in skit när jag hör det igen. Såja. Så. Såja. Nu så. Vad fint det blev. Ja. Det blev som tomt nu. Ja. Den här elhärvan ska ju... Ja, det mesta ska väl hit. Mm. Jaha. Den här är lambda 2. Den använder vi inte. Så den kan vi... Stuva undan. Det här är lambda sond 1. Lambda 1. Ja, den kan ju vara där. Ja, den kommer upp på den här sidan. Det här och det är en rackars sensorn här nere. Klipps är neråt. Ja. Och den där blir där. Jävlar. Ska jag sätta med stripes eller ska jag tejpa den bitvis? Stripes? Ja, och sen följer härvan. Jaha. Tejp funkar väl. Jag vet var tejpen är, men det ligger stripes på ventilkåpan. Ja, de blir lite kort. Jaha. Där fanns det mer stripes. Ja, bra. Det är större stripes. Jag vet var de kommer ifrån. Jo, det. Vad fan hände med tejpen då? Ska vi ta och... Sur jävla Mange. Dun. Nej, nu är det allting klart förutom elen. Ja, och sen bromsarna är lite... Sketchy, men de sitter där. Så länge de reagerar när man bromsar. Ja, precis. De gör någonting när jag trycker på pedalen. Så men då så. Ja, precis. Så länge de gör någonting och inte pissar ut sig all vätska så är det lugnt. Men inte all vätska. Sjukt hemligt. Alltså. Ska vi prova då? Filmar du nu då? Ja. Just filming. Någonting så jag får inte starta på en gång utan olja. Tänk sätt nu då. Behållaren tom igen. Ja. Kör på starten. Nej, det händer ingenting. Sträck på start. Sitter ni kopplade på startmotorn då? Det vet jag inte. Jo. Gör så igen. Det vibrerar inte ens i starten. Just. Jaha. Ska vi mäta den kabeln där nere att det faktiskt var den? Ja. Det händer ingenting. Då har vi problem där. Då provar vi därifrån och hit. Ja. Yep. Nix. Okej, okay, får jag prova en sak? Ja. Fortsätt på din mun. Lyckas vi förväxla kablarna? Ja. Jaha, yep. Där har vi problemet. Fel gul här under. Jaha. Lätt fixat. Ja. Yep. Take two. Take two. Ja, vi om någon som har kollat om pumpen går ens. Ja, just det. Det är snurrat. Jag måste öppna. Okej. Ja, men bara lite skit här bak. Okej, okay, får koppla den på tippar. Ja. Okej. Okay. Vad händer? Mina mätare har strömmen på tiden. Okej. Okay. Fast då slår vi lyser. Jaha! Åh jävlar, jag lyckas koppla dem på ljusstaffan. Ja. Det var med vilje. Ja, precis det var. Jag tänker inte säga att den inte går, men man hör inte mycket där bak. Nej, man hör typ annonser. Vi utgår från att den inte går. Då gör vi som så att... Vi drar direkt ström på den tills vidare. Till... Ja, vi bara får provstart och så drar vi direkt ström. Ja, det kan vi göra. Det kan vi. Och sen får vi dra om det här
whatever. Ja. Då provar vi. Ja, vi kör skoter. Nej, man bränsles det. Ja, precis. Nu kom det här bakom. Bra, nu har vi bränsle. Kom. Ja, det finns ett soppa. Ja. Elbrand? Ja. I vad? Solenoiden till spelet. Okej. Okay. Okej. Okay. Den som ser till att allting går i lim. Den var ny. Den var ny. Okej, okay, så var en mindre elbrand, annars är det fint. Ja. Det är okay. Godkänt. Det är godkänt. Det kunde vara bättre. Det rök alltså ur den här boxen. Okej. Okay. Men han startar. Ja, han startar. Han lär sig för jävligt. Startmotorn verkar vara halvdelig. Jag brukar inte läka någonting. Nej. Men varför brann den där, det vill jag veta. Ja. Jävlar vad varm den här lådan är. Pin 43, om du kollar kabeln som vi har 12 volt tändning på nu, som vi blippar den där till. Ja. Om man kollar i schemat, då går den till pin 43 på ECU:n. Ja. Och på den står också 12 volt ignition. Mm. Men blippar jag emellan pin 43 och den där, då finns det ingen. Ja. Ja. Så lojden är inte varm. Ja, nej, då men av någon anledning så hoppar han i lim. Vad gör vi fel? Vet du vad du kan göra? Nej. Om du mäter plintarna och ser ifall vi har plus på dem när jag kör på starten eller ifall det är någon som viker av. Det kan vara... Jag har ingenting. Nej, jag har ingen tändning. Ja. Den då. Tändning 11. Den går till det är den här. Den går till den här. Och det här tändning. Den här står bara tändning 12 volt. Det är ingen aning om vad det faktiskt är. Den är med tändning 12 volt. Okej, okay. Och då har inte den här. Nej, det får inte. I så fall borde jag om jag gör så här. Nej, jag ska få starten och starta den här. Så att då får se här. Det är väl Eliox igen? Ja. Nu är det lindrigt. Ja, nu är det lindrigt. Ja, det är klart ifall ni saknar en massa jävla plus då. Ja, det är klart som fan han slår i limp då när ni inte förstår det. Ja, vi provar väl igen. Mm. Bränsle, Mogge. Bränsle, whoops. Oj, oj. Ja, vänta. Ja, nu bränslar. Start, kuk! Det är inte bra. Min vibrerar inte så mycket.
bränslepumpen går inte längre. Kabeln ska alla lösa kanske? Nej. Nähä. Kan du vicka på? Jo, oh, här va? Ja, det där är då. Därför den. Oh, jävlar vad det är. Ja, det funkar i alla fall, ja. Men det är... Ja, det blev lite varmt. Va? Ja, då. Men det var, ja, var inget värre. Who cares? Här är inte nu då för fan, biljävel. Nej. Det är inte sin läckart heller. Otroligt nog så ser det inte ut som att den läker någonting. Servopumpen skriker inte just nu heller. Nej. Han kanske lugnar ner sig. Ja, det var massa luft i systemet. Han har inte kunnat lugna sig så. Så vi kopplar fel två gånger. Ja. Sen när vi väl fick igång den, då hoppade soppapumpen av. Ja. Sen när vi tryckte tillbaka den, då kopplade vi in den bakvägen så han startar inte igen. Men det går bra. Men nu, äntligen, gudars skymning. Det jag är så förvånad över är att båda två går igång, alltså går så bra på tomgången utan att liksom... Jag trodde att det var en liksom grovhuggen startmapp. Precis, jag trodde att de skulle åka och liksom och föra och fladdra och grejer. Känn av det tryck på fönstret. Ja, det var lite skjuts i. Kan man ta titt på mätarhus så? Fan vad sportigt. 3 kilo. Den startar och går. Den startar och går. Hur känns det? Jag är bra mycket lugnare nu än vad jag var för typ 2 timmar sedan, det kan jag lova. Ja, det kan jag tänka mig. Hur känns det? Ganska värt allt slit då? Eller jag kanske inte än? Värt vete fan! När du har bromsat skit några dagar på banan och tappat effekt. Ja, då är det värt. Jag har 0 bromsar, by the way. Noll bromsar. Det är lugnt. Jag är bara så förbryllad över att det är ett läke någonstans. Ja, det brukar ju sprutor. Ja, varenda jävla grej iväg, det bara ringer. Fan, det är innan vi rört ens. Ja. Det är ganska coolt. Det blev några timmar innan jag kom hit. Det är några timmar kvar då. Ja, jo, det är det. Men nu är det, ja, nu måste jag ju... Stuva undan allt det där ordentligt, elen. Ja. Dra soppapumpen, dra fläkten, någon sån här smågrej, landan och jorden. Jag vill täta lite hål och skit för benen. Ja. Växellåda. Oljetryck är okej, men... Det är kopplingen. Det brukar vara lite slammer. Lite! Folk tror att han rasar. Jag tror att han rasar. Ja. Det är bara på tomgång. Det är väl vibrationerna som... Ja, det låter ju... Låter illa. Bert! Ja, hon. Det här paketet han gör i framgången. Det låter som halvtajt. Ja. Åh! Ja. Jävlar koppling, kompis. Och sen med, nu när det är ombyggt med den där jävla kopplingspedals... Ja. Den är lite tveksam. Bekväm bil, jorda. Alltså bara det här, det är typ inte ens ett... Det är typ ett halvt av antuggan, vet du? Ja. Helvete vad direkt kopplingen är. Ja, den försöker hålla sig 14-7, så jag utgår från att landa funkar. Ja. Jag ser han, för han liksom försöker streta emot. Alltså de funkar, men de tar...
jackan faktiskt. Ja. Vi har ju 75 graders termostat. Ja. Den går inte över 75 på mätaren. Så att... Det är bra det. Då har du fått synsystem och funkar, du har inte mått igen. Vad har du byggt annorlunda? Att det går rätt tag. Otroligt nog är ingenting som varken brinner eller läker. Så att det är... Det är godkänt. Det är godkänt.